Vill du berätta hur ska en bra lie vara förskaffad? En bra lie ska vara ett hårt stål i. Och alla de här gamla liarna som Igelfors, som jag då håller högst, som är, de är ju ilagt ett stål mitt i och sen är det järn på bägge sidor. Då skulle man ha dem i helstål, då skulle de bli för sköra. De håller inte. Det är järnet som gör att de blir säga. Alltså, men själva äggen som ligger då mitt emellan järn och stål, så då får man ett hårt stål som håller och slår med i rätt så länge. Den ligger i tre lager helt enkelt. Jo. Man bankade ut, man la ihop det och sen bankade man ut och drog ut de här till. Och det var ju en konst i och för sig. Och Igelfors har jag väl hållit som dem som är bäst. Jag har ganska många av de här Igelfors. Men i fjol då hittade jag en gammal som jag var lite sugen på, som jag tyckte var i nästan strået vassare. Och det var en ifrån Klöverfors. Klöverfors köptes upp av Igelfors i början av 1900-talet eller slutet av 1800-talet. Så att de tog nog med sig en del bra smeda till Igelfors. När slutade man tillverka den här? Man gjorde liar fram till någon gång på 60-talet i Sverige. Och sen sålde Igelfors ut det till Österrike. Och då blev det skit med alltihop. Då blev det bara mjuka, dåliga liar. Så de sista liarna som är, då har man den här tangi som man fästar lien i. Den är stort sett rak ut här. Den här är ju tidigare, då var den spetsig. Och det är samma med den här. Alltså det kan man. Man kan säga det på. Är den här jämnrak, då är den gjord 50-60-talet. Och det var den sista. Och det finns många som är bra. Och jag hörde av en smed då, där att de härdade, så jag fick nu av Hjalmar också en bunt med 12 liar som de har haft i härdugnen som aldrig har varit slipna. Och man härdade min bunt och av den bunten blev kanske 2 eller 3 riktigt bra. Så det finns mer eller mindre bra av alla. Så. Och man märker inte förrän man har hållit på och vässat och slått med den ett tag förrän man vet om den är riktigt bra. Får jag bara fråga, hur kommer det sig att du vet så mycket om lia? Ja, jag har ju alltid varit intresserad av lia. Jag började slå när jag var barn. Jag tror inte jag var 10 år en gång när jag började slå. Nu har jag hållit på i 60 år. Så. Och jag tyckte det är ganska roligt att få det vidare. Och nu har jag ju engagerat mig, tycker jag, för att man har glömt bort den svenska gamla kvalitetsstämpeln på liar och man börjar köpa sån här billiga, eller dyra här egentligen, de här knackliarna från Österrike. Vad är en knacklie för något? Ja, det är en lie som görs i ett mjukare stål som man gör en kallhärdning genom att banka ut äggen. Man hade samma teknik när man högg i sandsten på Gotland. Man bankar ut mejslarna med i kallt så att säga, och då får man en härdning. Men den blir inte alls så bra som en härdning i ugn så att säga. Man har ett mycket mjukare stål. Det blir aldrig så hårt. Men i och med att man kan banka ut äggen ganska tunn så kan den bli ganska vass ändå. Men jag tycker inte att den håller så mycket. Jag tycker man ska vårda den gamla och leta efter gamla. Det spelar ingen roll om de är alldeles för rostiga. De är bra ändå. För det här stålet som ligger mitt i det är sällan rostigt mer än själva äggen. Så en gammal lie man hittar ska man aldrig göra sig av med? Nej, inte förrän du har provat om den är bra. Och skillnaden är att då slipar du det här med en slipsten och så? Jo, det är ju förutsättningen det. Att man har en slipsten. Smålänningarna hade ju senare för som de slipade. Att de hade en avlång sandsten och sen en balja med vatten som man slipade. Och det fungerade väl, men det är en teknik som är ganska tidshöjdande. Så det är bättre att ha en bra slipsten. Och knackliarna, där bankar du ut? Jo, där tittar du och bankar, ja. Fördelen är väl kanske det är lättare att dra med sig ett sted och en hammare
om du förstör den och du kan hacka den oftare. Vad händer om du bankar med en hammare på en sån här lie? Om jag skulle börja banka med den här, då kan du säga att då ramlar den här i små bitar. Alltså den är så hård så den tålar inte den bankningen. Så den blir förstörd om du bankar den. Tack för lektionen.